Det här är Ekots intervju i Sveriges Radios P1 i poddversion. Intervjuare Thomas Ramberg. Ja, välkommen hit Mona Salin. Tack så mycket. Bilindustrin är i fokus. Saabs vd, Saab Automobiles vd, alltså Jan-Åke Jonsson, Han kräver statlig hjälp. Bl.a. ska staten subventionera bilköp och bekosta framtagande av nya modeller. Hur ser du på det där? Svensk bilindustri är en stor del i svensk verkstadsindustri och betyder enormt mycket både för jobb och ekonomi i Sverige. Och om vi tror att svensk bilindustri har en framtid, alltså att de är kompetenta, kunniga, framtidsinriktade nog och skulle kunna överleva med hjälp av statligt stöd under den här krisen, då tycker jag det är en skyldighet för staten att vara med och diskutera det. Och Det kan handla om miljöbilspremien, så vi har föreslagit att den måste ligga kvar längre. Det kan vara skrotningspremie, så att vi byter bort de gamla miljöfarliga bilarna snabbare. Det kan också handla om ett mer direkt stöd till, till Volvo och Saab. Jag tycker ingenting av det får stå oprövat, för så djup är krisen och så allvarligt är det. Vad är det för direkt stöd du tänker på? Det har ju förts diskussioner om olika former av lån till både Saab och Volvo. Det handlar om arbetsmarknadsinsatser så att personalen kan övervintra och bygga på sin kompetens. Och Det kostar också pengar, som jag tycker staten måste vara med och diskutera. Och Skulle det vara så att ägarna till bilindustrin, den amerikanska blir riktigt illa ute, eller ännu mer illa ute så att de börjar diskutera att göra sig av med Saab och Volvo då tycker jag också att staten måste vara med och ta en dialog om det finns insatser vi kan göra. Vad är det för insatser som blir aktuella i det läget? Ja, för mig räcker det att titta på att både Sarkozy och Merkel och väldigt många nu tittar på hur de ska stötta sina bilindustrier. Och tror vi då att Saab och Volvo är så pass moderna och kan överleva och tillverka bra, miljömässigt, schyssta bilar, ja, då handlar det om att se, bör staten vara med? Gå in som ägare tillfälligt Vi väntar på att den här krisen vänder. Till och med det tycker jag att politiker måste våga fråga sig. Vilken nytta skulle det göra om staten gick in som ägare? Ja, framförallt tror jag det ska handla om i så fall en, en tillfällig lösning just för att, att det inte ska vara den här djupa krisen som slår ut Volvo och Saab. Utan ska de utgå i marknaden ska det vara för att deras produkter är dåliga eller inte efterfrågade. Och då kan det ändå vara ett läge där staten i väntan på att marknaden stabiliserar sig se till att det finns en framtid kvar för svensk bilindustri. Vad är skälet till, till att du förespråkar en, en sån lösning i det läget som du beskriver? Tidigare har det ju sagts att banker är en sak men när man kommer till industriföretag då är det nåt helt annat vad det gäller statens engagemang. Eh, krisen blir ju djupare och allvarligare för varje vecka som går. Svensk industri tror jag många har fått upp ögonen för. är en mycket viktigare motor både för arbetsmarknaden och framför allt delar av Sverige. Västsverige är väl det exemplet. Och om det är så att den industrin riskerar att slås ut inte för att den är dålig, utan tvärtom och enbart får problem därför att marknaden nu är inne i ett allt djupare, men förhoppningsvis tillfällig, recession då tycker jag det vore märkligt om svensk regering skulle vara bland de få som inte ställde sig frågan. Har vi ett ansvar för att gå in tillfälligt? Och då tycker jag vi måste våga fråga det. Vad är det som säger att staten har kompetens att driva personvagnstillverkning? Jag ser inte framför mig att staten ska vara en långsiktig ägare, absolut inte. Men däremot en, en aktör som vågar gå in tillfälligt om man tror att krisen nu slår så hårt och riskerar att slå ut en livskraftig och framtidsinriktad industri som betyder mycket för Sverige. Det har staten gjort förr. Då med ganska felaktiga premisser. För Varvsindustrin, till exempel, var absolut på väg bort. Och De insatserna kunde man absolut ha gjort annorlunda. Men min och många andras bedömning idag är ju ändå att svensk fordonsindustri med en tydlig framtidsinriktning är värd att få ett bättre öde än att slås ut därför att stater inte vågar gå in och agera. Vad bygger du det på, bedömningen att, att Saab och Volvo är livskraftiga och har en framtid? Det är svårt att sälja bilarna. Jag bedömer det på att titta på hur forskning och utveckling ser ut i de här företagen. Hur inriktningen på att få fram mer energieffektiva motorer, mer miljömässiga lösningar, säkerhetstänkandet och det är inte bara jag, utan det är väldigt många både av aktörer, fackföreningar, ekonomer och inte minst inom forskningsvärlden som säger att det här är livskraftigt och det kan ha en väldigt viktig roll också i framtiden. När du säger att staten i ett sånt här läge skulle kunna gå in som ägare, hur långsiktigt tänker du att det kan, kan vara maximalt? Det vet inte jag idag. Jag bara säger att idag tycker jag att frågan det vore märkligare om man bara satte sig med armarna i kors och sa att det får gå som det går. Det försvinner bort. Inte därför att det är dåligt utan därför att Sverige inte skulle ställa sig frågan om vi har ett ansvar och en skyldighet. Allt det här bygger ju på hur djupt man tror att krisen går. Hur mycket sidoeffekterna blir om en så stor del av svensk verkstadsindustri och därmed forskningskapacitet och därmed underleverantörer och därmed konsumtion och ekonomi för hela samhället. Då tycker jag att frågeställningen måste vara, inte om utan hur kan vi då på olika sätt bistå och hjälpas åt? Och då utesluter du inte heller att man skulle vara helägare under den här perioden? Alltså det är för tidigt att, att svara på det. Jag bara säger att säga att staten under inga förhållanden skulle gå in och agera, det tycker jag är oansvarigt. Känns det inte surt att, att köpa de här företagen av konkursfärdiga företag i USA? Ja, men det, det, det som känns surt är ju om hundraårigt kompetens och kunnande och väldigt många arbetsplatser och en viktig motor i också teknisk utveckling skulle gå förlorad. Och Det är det som jag tycker politiken idag måste våga fråga sig. Att, att få banken och finanssystemet att fungera tror jag allt fler idag ser hur nödvändigt det är. Men nästa steg är också att se att det finns andra motorer i svensk ekonomi. Och dit hör vår verkstadsindustri. Som det också vore förödande om det försvann därför att det kortsiktigt nu har fått problem beroende på finansmarknaden och inte därför att de produkter och det kunnande de har är onödigt i vårt land. Den bedömningen gör inte jag. Samtidigt som, som bilindustrin har, har personbilsindustrin har kris så, så diskuterar ni och de andra partierna i vänsterblocket att lägga skatter på eh, till exempel eh, koldioxidskatt på nybilspriset. Det finns från Miljöpartiet förslag om kilometerskatt och så vidare. Eh, hur klokt är det när bilindustrin är i kris? Det vore väldigt oklokt att inte se att om bilindustrin inte snabbare ställer om sig mot miljömässigt och energieffektivare lösningar än idag så finns det absolut ingen framtid. Och det här tycker jag är en allt viktigare del både i jobb och klimatkrisens bekämpande. Att våga gå in och mycket tydligare med politiken driva fram en mer teknisk och miljömässig smart lösning också för bilindustrin. Så det här står inte mot varandra, tvärtom. Ju mer politiken vågar gå in och peka på vad som är farligt för miljön och samtidigt våga stötta då nya utvecklingsmöjligheter så är det det som i längden också kan rädda den tekniska utvecklingen och jobben i Sverige. Så den som tror att det finns någon annan lösning än att säga att man kan och ska gilla bilen men måste göra mer för att hata bensinen och den som inte ser att om de... bensinen blir X kronor dyrare men motorerna gör att man behöver köra på betydligt mindre bränsle. Det är sånt som är lösningar också för de som tycker det är jobbigt ekonomiskt med bensinpriset idag. På kort sikt verkar det ändå lite lurigt för Volvo att få ett högre försäljningspris i praktiken, om man nu höjer koldioxidskatten på nybilspriset, samtidigt som de har problem med sin vikande försäljning. Hur ska, hur ska det där gå ihop? Ja, men då får man ju dels titta på vad, vad det är som gör att man har haft problem med försäljningen de senaste åren, vad krisen nu och den allmänna minskade efterfrågan överhuvudtaget på fordon runt om i världen och dessutom förstås hur viktigt det är att det är Europa som agerar. För Jag är ju inte naivare än att jag ser att om Sverige ställer markant annorlunda krav på bilindustrin än resten av Europa då biter vi oss själva i svansen. och Det finns det ingen poäng med. Men vi ska driva på för att också miljökraven blir tuffare på bilindustrin, för det är dess egen räddning i längden. Finansminister Anders Borg talade för en liten stund sedan bara på moderatkonventet på just det här temat och kritiserade er. Han sa att Miljöpartiets politik är förödande för svensk basindustri. Han menar då kärnkraft, koldioxidskatt, kilometerskatt på lastbilar och så vidare. Och så säger han att ni socialdemokrater har ett svårslaget rekord i politisk cykleri när ni på dagarna skickar pressmeddelanden om fler jobb och på kvällarna diskuterar nedläggning av Sveriges industriella bas med Miljöpartiet. Ja, det är varken speciellt konstruktivt eller trovärdigt och dessutom borde Anders Borg ägna sig åt att fundera över hur ska han agera idag för att rädda jobb och utveckling i Sverige istället för att hålla på och låtsas att hans roll är att opponera mot oppositionen. Han ska regera istället. Och det är ändå så att socialdemokratin under alla de år som vi regerade gjorde det tillsammans med stöd av både Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Under de åren så har vi utvecklat svensk industri, vi har förnyat svensk energipolitik och vi har i dagarna tillsammans med Miljöpartiet presenterat hur miljötekniken skulle kunna bli en ny basindustri för Sverige. För det är inte att stanna upp utvecklingen mot ett koldioxidfritt samhälle som är lösningen för basindustrin, tvärtom. Så jag sitter inte med Miljöpartiet och förhandlar på nätterna. Jag försöker utveckla ett starkt regeringsalternativ tillsammans med Miljöpartiet och nu i diskussioner också med Vänsterpartiet. För att jag tror att passiviteten och orättvisan i Anders Borgs politik, det är hotet mot svensk industri. Det säger Mona Salin som är socialdemokratisk partiledare och gäst i Ekots intervju här idag. Ni socialdemokrater talar om en räddningsplan för ekonomin, det som du var inne på här. Ni har lagt ett stimulanspaket för 17 miljarder till och med nästa år. om jag har sett rätt. Hur många jobb skulle det där ge? Idag handlar det om hur många jobb man kan rädda. Hur många av de som idag kommer att förlora jobbet kan få en starkare ekonomisk trygghet. Hur många jobb om... räddar man med de här 17 miljarderna? Det kan inte jag säga en siffra på. idag. Idag vet ingen ens hur många jobb vi kommer att förlora. Det enda jag kan vara 100 säker på det är att om man väntar längre så tappar man ju möjligheter Både att bistå dem som nu tappar jobbet och får sparken och missa möjligheter att ge utbildning och ny kompetens. åt de som behöver. Men om man lägger ett förslag som kostar 17 miljarder måste man väl ändå ha någon beräkning bakom eller någon grund för att det ska vara effektivt? Har ni inte någon... Siffra på vad det där får för effekt? Vi gör ju samma bedömning som jag tror de flesta ekonomer gör idag. Att Om man inget gör så är ju regeringens egen prognos att arbetslösheten kommer att växa uppemot 10 de närmaste två åren. Därför sätter man in insatser som man tror är snabba, verkningsfulla och som man också kan ta bort den dagen ekonomin vänder uppåt igen. För Det är ju så man måste resonera nu. Och Då vet vi ju från alla de erfarenhetsår vi har som regeringsparti. Att dra igång byggmarknaden ger också jobb kortsiktigt. Att dra igång rotavdrag skapar också jobb och därmed stimulans och tillväxten idag Att ge utbildningsplatser istället för passivitet åt de som förlorar jobbet idag ger också framtidshopp och möjligheter. så att Allt det här är inriktat på att både minska nedgången i ekonomin men framförallt kortsiktigt ge jobb och utbildning eller trygghet och utbildning åt de som idag förlorar sitt jobb. För att återvända till Anders Borg så, så säger han att allmänna stimulanser sånt där som höjda bostadstillägg, barnbidrag och annat som, som ökar folks köpkraft det är ineffektiva sätt att skapa jobb. Varje jobb kostar mellan 3 och 4 miljoner kronor så om man väljer sådana metoder. Ja, det säger en, en finansminister som har byggt hela sin ekonomiska politik på att sänka skatter. Och då kan man verkligen prata om att det är allmänna stimulanser. Att det var det som skulle skapa de många nya jobben. Det jag som socialdemokratisk partiledare är övertygad om idag det är att både insatser för att dra igång jobben inom byggmarknaden till exempel och att man ekonomiskt kan stimulera utan att öka orättvisorna. Det är det som krävs kortsiktigt idag. Det är därför vi istället för att fortsätta den orättvisa skattesänkningspolitiken har valt att föreslå höjda barnbidrag, höjda studiebidrag, sänkt skatt åt pensionärerna, höjd a-kassa så att de som idag har det ekonomiskt taskigt och svårt kan få en större möjlighet att överleva på ett värdigt sätt. Det tycker jag är trovärdigt, både ekonomiskt och rättvisemässigt. I anslutning till förslaget här de här 17 miljarderna så sa ni också att ni är beredda att diskutera ytterligare åtgärder. Har du några exempel? Ja, vi ska gå vidare med det. Konjunkturinstitutet har ju också i dagarna också de sagt att det både finns utrymme och behov av att stimulera ekonomin ytterligare. Ett sådant område vi vill gå vidare med är att ännu mer öka stödet, investeringsstödet för att bygga hyreslägenheter. Det vet vi är ett oerhört stort behov därför att det är många unga i storstäderna som inte kan flytta hemifrån. Många av våra flyktingar bor väldigt trångt och dessutom så ökar ju arbetslösheten bland Killarna och tjejerna enormt mycket idag. Så Det är ett exempel på hur vi går vidare. För att Varje vecka som går nu så ökar ju behovet av politiska insatser. Och Varje vecka regeringen inte kommer med nya stimulanser och åtgärder så medvetet ökar de effekten av den ekonomiska krisen för svenska löntagare. Hur mycket skulle det fler hyreshus plussa på det där paketet? då? Vi vill plussa på med ytterligare en miljard, skulle vi ha gjort om vi var regering. Nu är det bara ett oppositionsförslag. Det skulle handla om ungefär 200 000 kronor i stöd per hyreslägenhet. Och det är en brist på bostäder i många kommuner, som säkert många lyssnare vet. EU-kommissionen kommer med förslag till stimulanspaket i veckan. Kommissionen säger också att i den här krisen, i det här läget, så får man ta lättare på budgetdisciplinen. Det ska till exempel inte vara lika bråttom med att uppnå det här kravet på att inga länder får ha större underskott än 3 Det kan man dröja med, säger kommissionen. Är det rätt att släppa på budgetdisciplinen på det här sättet? Som, som jag uttrycker det så handlar det ju om att använda budgetreglerna precis som de är tänkt. Då handlar det om att när tiderna är goda så ska man spara i de berömda ladorna. Men sen måste man vara beredd att plocka ut resurserna ur ladorna och ut på åkrarna nu när tiderna är dåliga. Det är det som är hela poängen med att ta eh, kravet på ett överskott och använda det under en konjunkturcykel. Men så i att... EUs stabilitetspakt så finns det en bestämmelse. Man får inte ha högre underskott, större underskott än, än 3 Och De länder som har det nu bryter egentligen mot reglerna. Men nu säger kommissionen att det kan de få göra ett tag till. För ja, det är ju ett uttryck för hur, hur djup krisen är och hur allvarligt man inom EU idag ser på behovet av stimulanser och insatser. Jag bara menar att Sverige, tack vare de mycket oansvariga men mycket bra samarbetet med Vänsterpartiet och Miljöpartiet som vi har haft under många år, så har ju Sverige till skillnad från många andra länder haft ordning på ekonomin, byggt upp ett överskott, sparat resurser. Och ska man motivera ett sådant förhållningssätt så är det just för att man ska använda de resurserna när tiderna är dåliga. Och det är nu. Regeringen la ju en budget i september, innan krisen växte så mycket som den har gjort nu, när man själv gjorde bedömningen att arbetslösheten inte skulle öka. Den budgeten är otillräcklig idag när regeringen själv räknar med att arbetslösheten ska växa uppemot 9-10 procent. Då tycker jag det är oansvarigt och obegripligt att man väntar och väntar och väntar och inte har agerat ännu. Den här diskussionen som, som EU för om, om sina finanspolitiska ramverk då, den förs ju också i Sverige. Det är många här i debatten som föreslår att att man ska luckra på dem eftersom det är sån kris. Alltså de här reglerna som säger att riksdagen ger tak för de statliga utgifterna tre år framåt, att det ska finnas ett överskott i de offentliga finanserna på 1 procent och så vidare. Hur mycket lyssnar du på den där diskussionen, att man tillfälligt måste frångå de här reglerna? Ja visst, det lyssnar jag både för den diskussionen med många, men känner mig väldigt trygg med att de här reglerna är ju så pass flexibla och tänkta att använda på olika sätt i olika Och Det är det vi måste agera för idag. Att spara, som jag har sagt några gånger nu, när tiden är bra men använda dem just när behovet av jobb, insatser och trygghet är som störst. Och Sen är ju inte utgiftstak och annat huggna i sten. Man ska fatta beslut av dem i riksdagen och de besluten ska man hålla. Men man kan ändra besluten. Riksdagen kan när som helst besluta. Nya utgiftstak på andra nivåer beroende på hur man bedömer behovet av ekonomiska stimulanser. Det är det som är väsentligt för folk att förstå idag. Har man en gång fastställts utgiftstak, då ska man hålla dem. Men ändras verkligheten, så kan man fatta beslut om nya. Det är så budgetreglerna är, men man kan aldrig frångå de beslut som man har. Men, Idag är vänta, problemet vänta, vad, vad, vad att man inte är använder... Utgifts, nu, nu måste jag förstå hur ja. du menar. Kan man ha ett utgiftstak så länge man har det och sen kan man ändra det när som helst under pågående budgetår? Självklart kan riksdagen när som helst ändra utgiftstaken. Vad är då meningen med utgiftstaket som budgetdisciplin? Att man håller de beslut som är fattade och att man är klok och klipsk och flexibel nog för att se om ekonomin förändras så mycket, om arbetslösheten växer så mycket om kriserna i världen påverkar Sverige så mycket att man måste stimulera ekonomin mer då är varje riksdag förstås, varje riksdagsmajoritet, fri att hantera det beslutet själva. Men så har Idag... det väl alltid varit? Att ja, redan absolut. innan systemet med utgiftstag fanns kunde ju riksdagen ändra sina utgiftsnivåer när den ville och när de väl hade fattat det beslutet så gällde det tills nästa beslut hade tagits. Är det den självklara ordningen du föreslår? Jag föreslår ingen ändring av de regler vi har, utan att vi ska använda de reglerna på ett sätt som passar både i goda och dåliga tider. Vad är poängen annars med att man har en ordning som säger att man ska ha ordning och reda ekonomin och använda ekonomin under en hel konjunkturcykel, alltså både i goda och dåliga tider. Det är den diskussionen vi har idag. Varför man inte stimulerar ekonomin och stimulerar jobben och använder det berömda torra krutet i ladorna nu vad gör ekonomin för nytta om den är inlåst i en tid när faktiskt världen omkring oss och löntagarna här i Sverige behöver se att politiken inte bara pratar utan använder och investerar för framtiden. Men vad du säger är intressant, för att ni har ju ändå gjort en rätt stor poäng i den här debatten med bland annat Vänsterpartiet av att man ska hålla utgiftstak och andra jag budgetramar. Jag har ingen annan mening men, idag. Alltså, min fråga. Tycker du att det, det bor, nu i den här krisen så skulle man kunna lyfta utgiftstaket mitt under pågående budget- och, och, och fastställa ju... ett nytt utgiftstak? Poängen behöver... är att det jag säger är att med de utgiftstak vi har idag. Och Vi socialdemokrater har som bekant ett högre utgiftstak än regeringen. Därför att Vi ser ett behov av att satsa mer än vad regeringen gör. Och Under det utgiftstaket så kan man idag stimulera ekonomin med åtskilliga miljarder. Använd det utrymmet. Och Därmed har jag också sagt vi har ett utgiftstak, regeringen har ett annat. Alltså är det den politiska majoriteten som varje gång i riksdagen avgör var utgiftstaket ska ligga. Idag handlar ju debatten om använd den möjligheten som den ekonomiska politiken <hör> idag ger. Regeringen passiva, nöjda med en budget som man la innan krisen växte. Oppositionen gemensamt kritiska till att politiken idag sviker de löntagare som idag drabbas. Och jag förstår inte varför. Men för att klargöra det utgiftstak som ni föreslår nu, om krisen djupnar här då har du beredskap för att höja det ytterligare om det skulle behövas för att få råd med de utgifter som krävs? Ingen politiker kan väl säga annat än att storleken på krisen, storleken av behovet som politiken idag måste visa är det som måste vägleda oss. Vi har varit kloka nog att just därför ha ett högre utgiftstak därför att vi långt innan regeringen låtsades om problemen såg att lågkonjunkturen var på väg. Men budgetdisciplin är att aldrig någonsin låta löntagarna i form av att släppa iväg inflationen eller underskottet utan kontroll. Det lärde vi oss på 90-talet och det kommer jag aldrig medverka till att vi går tillbaka till. Men hur ska jag idag kunna försvara budgetreglerna om man inte använder reglerna för att också satsa när tiderna är dåliga? Det är den diskussionen vi har idag. Säger Mona Salin, Socialdemokraternas partiordförande i Ekots lördagsintervju här i PET. 1 eh, Du har ju sagt några gånger under hösten att det behöver finnas beredskap för ett blocköverskridande samarbete efter nästa val. Så här lät det till exempel när du presenterade ert och Miljöpartiets samarbete den 8 oktober. Vår regering, om vi vinner majoritet nästa gång, kommer att också vilja ha blocköverskridande samarbete. För att det behöver Sverige på rätt många områden. Och vi kan vara i en situation där Sverigedemokraterna sitter i riksdagen som också kommer att kräva extraordinärt tänkande från alla demokratiska partier. Sverige behöver samarbete över blockgränserna för att kunna ge långsiktiga, trovärdiga besked. För jag är inte säker på att den här krisen vi nu står inför kommer att vara kortsiktig. Så Sverige behöver mer och inte mindre av samarbete. Ja, hur viktigt är det där perspektivet för dig? Ja, Det, det är viktigt. Det är viktigt eh, man tar exempel som eh, skolpolitiken som vi har pratat om länge. Man kan inte byta betygssystem vart fjärde år om vi skulle byta regering vart fjärde år. Energipolitiken behöver den berömda basindustrin få långsiktiga besked om. Säkerhetspolitiken, försvarspolitiken, Reinfeldts regering har ju någon slags beröringsångest inför samarbete över blockgränserna och det tycker jag har varit förödande. Så skulle jag bli statsminister så kommer jag att fortsätta bygga på den traditionen vi har, att medvetet söka lösningar i långsiktigt viktiga frågor över blockgränserna. Du talar också om extraordinära åtgärder, alltså vad är det? Ja, Det är ju den tankeexperiment som vi tyvärr idag måste förhålla oss till alla. Om Sverigedemokraterna kommer in i riksdagen och om de skulle bli vågmästare så har man ju att välja på. Ska man acceptera det eller ska man söka lösningar över blockgränserna som får bort detta främlingsfientliga parti från att ha någon som helst inflytande på svensk politik? Om, om man ser den här diskussionen mellan er om Lööpartiet och Vänsterpartiet, om det ska vara två eller tre... i Det här perspektivet, och det har ju mest handlat om budgetramarna. Om, om, om man ser frågan om vilka ni väljer att samarbeta med utifrån det här mera strategiska perspektivet, vad är strategiskt rätt? Ja, men, idag har vi en moderatledd regering som består av fyra partier i en borgerlig allians mot det måste jag forma ett tydligt och starkt alternativ för väljarna. För Det är så strategin ser ut idag och det är så realiteterna ser ut idag. Och Det bygger inte på att vi ska gå ihop för att vi ska ha, älska budgetreglerna utan att vi vill ha en mer rättvis och radikal ekonomisk och fördelningspolitik. Men om ett samarbete över blockgränserna är en viktig del i ditt strategiska tänkande hur påverkas de möjligheterna att förverkliga det här samarbetet över blocket om Socialdemokraterna blir sambo med Vänsterpartiet? Det viktiga idag är att erbjuda ett tydligt alternativ. Och där kommer vi lämna besked före jul om Vänsterpartiet är med eller inte. Så att det kommer välja att veta. Oavsett det så tycker jag att det är en viktig strategi för de här områdena. jag nämnde som exempel. Ta energipolitiken, att man hittar lösningar över blockgränserna Också om jag leder en regering som består av två eller tre andra partier, alltså svar ja, också om Vänsterpartiet är med, så är det viktigt att fortsätta leta långsiktiga överenskommelser. Varför skulle något av de här partierna som idag ingår i regeringen känna sig lockade att delta i ett samarbete där Vänsterpartiet finns med? Ja, men, det... Idag så är det, ju det lockande, hoppas jag, för många väljare att se att det kan finnas ett annat alternativ till den regeringen som sitter. Och också så är inte faktiskt vare sig Vänsterpartiet eller Miljöpartiet så naiva att inte de också ser behovet för jobben och tryggheten och långsiktighetens skull att man också måste föra diskussioner över blockgränserna. Det är den här regeringen som sitter nu som har vägrat att ta denna utsträckta hand som jag har hållit i luften, jag vet inte hur länge nu, jo i två år snart. Så att den frågan får ställas till dem. Jag som socialdemokratisk partiledare ser behovet av långsiktighet, ser vikten av att hitta lösningar över blockgränserna. Och vägen dit måste vi bli via en rödgrön regering efter valet, eftersom Reinfeldt inte gör något åt det här hållet alls. Per Nuder han argumenterar i sin bok eh, mot att ni ska binda er för ett visst eh, samarbete, förbereda en viss koalition eh, före valet. Och, och, och din riksdagskamrat Morgan Johansson var inne på samma spår häromdagen, att ni ska gå fram själva och det är ett sånt läge nu att man vet inte riktigt hur det kommer att se ut och så efter valet tar man då ställning till vilket samarbete, ja, när, när väljarna har sagt sitt. Hur ser det, du på den där linjen? Ja, Det är väl ganska givet hur jag ser på den linjen. Jag är ordförande i Socialdemokraterna, jag vill vara regeringsbildare. Jag har ett mandat och ett uppdrag från mitt parti att göra det tillsammans med andra partier. Vi är övertygade om att Socialdemokratin behöver gå fram med en tydlig koalitionsregering inför nästa val. Det är mitt uppdrag och det är jag som tänker fullfölja det. Till sist, vad vill du ändra i regeringens förslag till fildelarlag? Jag vill att man är tydlig med att mitt är mitt och ditt är ditt men att integritetsfrågorna måste spela en större roll. Så lägg till till exempel förslaget om en integritetsombudsman. Se till att det inte blir retroaktiva straff för de som fildelar olagligt och sätt en gräns mellan vad som är kommersiellt utnyttjande av att sno andras alster på nätet men det finns ju en sorts grundbult här, alltså att skivbolag och filmbolag själva ska kunna ställa illegala fildelare till svars utan att polisen behöver ingripa. Ska det vara kvar? Ja, men det jag inte har sett ännu det är ju vad den gränsen ska gå någonstans. för att Jag är fortfarande övertygad om att slåss för upphovsrätten parallellt med att erbjuda lagliga, spännande, moderna möjligheter att använda nätet för att ta del av kultur. Det är den balansen som är den spännande och viktiga. Och, eh, jag vill inte att man ska jaga tonåringar som laddar ner någon enstaka gång. Men det är ju inte det som är problemet för artisterna eller författarna utan det är ju de få som kommersiellt utnyttjar detta och snor andras allster för att sälja vidare. Så Vi får se vilken balans regeringen hittar. Men integritetsfrågorna borde man efter FRA-debatten se att det måste in också i fildelningslagen. Vad var ditt svar där när det gällde rätts, rättighetsinnehavarna? Alltså skibbolagens filmbolagens rätt att, att själva ställa fildelarna till svars då, utan, utan polisen? Jag är tveksam till det. Utan balansen måste handla om att Uh, mitt i mitt och ditt i ditt. Försvara upphovsrätten och hitta en annan och tydligare balans och inte jaga, inte låta filmbolagen jaga enskilda i onödan. Säger Mona Tack för att du var med i programmet. Tack. Mm.